Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är Hitman. Där jag ska fortsätta med era kontrakt som ni har gjort. Så har ni kontrakt så döp dem till någonting med Figgen så kan jag söka reda på dem. Här har vi en från Vixve. Briefing, hoppas vi inte klarar den. Jag ska döda Michelle och Bella med sniper rifle och explosive device. Och jag ska använda suit. Hur gör vi då? Jo, vi tar helt enkelt en ICA safehouse där vi lägger en cykel sniper rifle. Tar tigern idag. Vi ska ha någon typ av suit på oss. With gloves. Okay. Seed with gloves. Vad är det senare? Åh, Terminus tar vi. För att vi är coola. Vi tar med oss den här. Och sen så ska vi ta med oss en explosive device. Jag tänker att vi tar en stycken anka. Schmask, filibombom, bam. Och startar ICA safehouse. Schmack. Nu kör vi igång. Okej, Vixve, vi hoppas att jag inte klarar den. Vi får se. Ja, då ska vi se. Det har kraschat tre gånger för mig nu. Som vi ser i den här Terminus så har vi till och med från Hitman Absolution där han har skurit bort tatueringen. Det var snyggt. Vi ska se, vart har vi? Där har vi en. Vem av er är du? Sniper rifle. Okej. Där tog jag upp en pistol. Det var inte riktigt meningen. Och hej. Så. Sen så ska vi ta och döda den andra tratten. Hopp. Om det springer upp folk där så vill vi inte att de ser mig helt enkelt. Vi ska ut här och så ner för trappen där. Till och med hans jacket är lite skadad där på vänster armen. Kommer vi ut här i frågan? Det gör vi faktiskt. Mask. Och vi vill ha en anka. Ankan är ju sån här som folk fattar inte att det är illa. Vad heter det? Olagligt? Ja. Jag tror den här är jätteenkel. Hoppas att du inte klarar den. Uppe i 1 minut 20 sekunder redan där på första target. Och där har vi dig. Hörru du, ta den ankan. Okej, vi femta golfbollen. Ja ja. Shit happens. Hej hej. Åh nej. Varför skulle du vara aggressiv mot mig undrar jag. Varför jag slängde en anka? Sånt som händer. Det är nästa va? Det där är fel. Det där är ett badrum. Vad trött jag är. Varför är jag den trotten? Smask. Get the golfball. Mr. Golfball. Thank you. Bella. Hej hej. Hej hej Bella. Boom. Ah, det är någon som kastar golfboll. Och du ska inte se mig. Woho. Ja, men det var inte så svårt. 2 minuter. Okej, en liten fail. Men det var inte så jättefarligt skulle jag säga. Så tar vi bara bilen härifrån. Vi har klarat ett kontrakt. Mycket mysigt. Schmask. Go, go. Vroom, vroom. Easy peasy, lemon squeezy. Vad fick vi score då? No recordings. Time bonus. 75 000. Hur ser det ut, leaderboards? Abbe, åh, den ska vi klå då. Abbe där, 78 000. Då måste vi ha lite snabbare. Vi ska köra den igen, vi ska köra den igen. Replay. Det här kan jag fixa mycket bättre, mycket snabbare. Och använda rätt saker, rätt tillfälle. Så, bam. Ska vi klå Abbe, bara för att klå Abbe här. Det där är fortfarande pistolen. Åh, första fail. Hello. Så, golfboll please. Let's do this, let's do this. Och så går den här vägen, varför då? Det vet inte jag. Andra fail. Ah.
golf ball. Hey. Oh, pardon me. I didn't see you. There you are. I go into that. Oh, trapped. Det där var dåligt. Undra om klarar sig. Ja, hon klarar sig. Vad bra. Det här borde gå bättre. Oh, hej. Kom igen. Go. Ho! 80 000. Sådär. Det var inte svårt. Bam! Okej, okay, då kör vi exit menu och letar reda på ett nytt uppdrag då. Jag tror vi ska dra där han bandagenisse. Det känns väl bra. Ska vi se contracts. Och sen gör jag helt enkelt så att jag söker på FIGGN. Jag försöker klå mina rekord. Ja, då gör ni likadant som jag gör nu. Och då har vi Jason Dexter. Jag ska försöka liksom... Så, helt enkelt. Jason Dexter. Jason Portman heter han till och med. Och Amos Dexter. ICA is formed that Jason Portman and Amos Dexter is planning a terrorist attack on Gamma. CIA and MI-16. Hands, I will need a good handling for him. En bra briefing där. Då ska vi se. Patient suit. Unarmed. Okej. Okay. Inga problem. Go. 019 har skapat den här. Riktnumret för Örebro för övrigt. Kanske en örebroare. Vem vet. Vi börjar nog med... där har vi han. Men då behöver vi en patient. Så. Ska vi försöka... Hurry upp. Hurry. Rice and curry. Jag tog inte med mig mint va? Jo, det gjorde jag. Bra. Skulle kunna... Nästan ta hand på direkten. Men det gör vi inte. Boom. Let's go to bathroom. Is this bathroom? Yes, bathroom. Oh, thank you. Hello. Don't you leave me now. Okay. Heard that. Hello. Hey, fan då. Hård. Det där. Hård tratt. Fan. Så dåligt. Jag kan ju ta han innan i och för sig. Om vi skyndar oss lite. Hoppa. Så, go. Boom. Let's do this faster. Harder än skoter. Kom, mamma. Bonanoa. Det där är fel rum. Bam. Hej. Så, har vi fixat den. In med dig där. Och sen upp där. Och då kommer jag inte in i min egna tratt. Så vi måste hitta den där tratten. Här har vi missat doktor. Hello. Här är faktiskt toaletten. Så. What? Så med vakten. Oh. Okay. Hello. Tis på dig. Du förstör för mig. Håltrött. Försvinn med dig här nu, tack. Smask. Där är vi han. Okej, kan vi få tag på dig på något annat sätt här då? Hello, Mr. Dexter. Until Daddy fully decides what it is I'm supposed to do. I have one passion. Right. But Daddy has got a real job and he will cut off my allowance if I follow through with it. Excuse me, sir. You can't go there. Let me through, all right? I need a refill. But admittedly, you call whiskey.
but well, I'm still very sorry that jag fanar är kända faktiskt för jag är riktigt bra whisky. And that's the problem. You don't know what real whiskey is. Ja, bla bla bla. Back home in Texas, we understand real whiskey. American whiskey. American. Well, that may be so, sir, but you can't be here. This area is for staff and security only. If you'll please return to the bar, I will make sure to get you whatever it is that you deserve. Hinner vi till? Han kanske hinner tillbaka. Vi ser, är du inne på toa snart? Doda, doda. Vi kan äsa här nästan, man. Upp. Ut. Komsi, lilla vän, komsi till mig. This used to be a nice neighborhood. Kommer det till vakt här. Åh! Kom igen. Vakten, kan inte du gå någon annanstans? Bra, du går någon annanstans. Ah! Kom igen nu, Jason. Jag behöver bara ta ner dig. Jag ska byta kläder. Kom igen, Jason. There's nothing here. Now what's going on? Jason, hejsan. You need to look where you're going, mister. Sorry. Gå härifrån du. Så. Thank you. Och så har vi dig. Åh, oh, hej. Nu. Hello. Nah, it's nothing. Okay. Okay. Så ja. Smask. Smask. Sorry. Och sen ska vi se Dexter off. Och sen ska vi ha suit. Portman off. Och text. Hehe. Easy peasy. Det är inte så svårt. Wo hej hej hej. Famous last words. Varsågod. Ska vi se. Han kommer väl här också. Yes, det gör han. Oh, hej. Inga problem. Snabbt in. Snabbt ut. För vi hinner med en till faktiskt. Jag går på löpande band. Easy peasy. Lemon squeezy. Bam! Silent assassin. Yes, both. Schmack! Leaderboards. Biggen. 169 000. Kan ni klå det? Försök det. Exit the menu. Nytt mål. Tralalalala. Contracts. Contract search. FIGGHN. Go search. Enkelt kontrakt för Figgen. Av Alexander Jansson. Okej. Sniper rifle, enkelt. Pistol. Unarmed. Bodyguard. Okej. Vi börjar med dig. Schmack. Tar ut dig. Skjuter dig. Det är Marrakesh. Okej. Ah, det är på den här dessutom. Åh, oh, den som inte jag är van vid. Smask, filibombom. Pistol, smask. Inte bra att ha. Och sen idag så är vi från Japan. Okej, okay, då ska vi se. Först så dödar vi dig. Tar ut dig, skjuter dig. Efter vi har tagit in sån. Och sen så tar vi... Ja, men det där blir, det blir nog jätteenkelt. Jag tror jag vet hur personen har tänkt. Vi får se om jag tänker rätt. Helt enkelt. Pum, pum, pum.
Boom, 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 boom. Sådär. Upp, hoppa. Okej. Vi ska upp och hämta... vad heter det? Sniper rifle first. Och jag tror hon är... Ah, ja, båda var där. Yes. Jag vet precis hur jag ska göra. Det var ungefär som jag hade tänkt i huvudet. Faktiskt. Ungefär. Om inte det är du som är... Hopp, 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 hopp. Nej, det var det faktiskt inte. Det ser ut här. Okej. Okay. Jag skulle ju kunna gå med ett annat paket. Det var låst. Då gör vi så här. Fyspinnar. Kom igen! Hatten är din. Och hej. Och hopp. Silent Assassin här också. Så, det är så vi med oss. Upp. Upp. Bara gå runt här. Där har vi ena target som vi ska döda mot som bodyguard. Där får vi en lite specialare. Hohoho, ser mig inte, ser mig inte, ser mig inte. Shitting bricks. Okej, vi behöver er båda döda. Så vi gör så här. Upp. Nu. Börjar vi med dig. Vi börjar med att ta bodyguard shoot. Och det var med pistol vi skulle döda honom. Så då gör vi så här. Smask. Och smask. Inga problem, inga problem. Var det dig vi skulle ha sniper? Så. Bodyguard unarmed. Och sniper rifle suit. Okej. Okay. Så här. Så vi fram sniperet. Where are you? There you are. Tackar. För dig. Inte dig mer. Vi tar upp dig. Då ska vi ha bodyguard igen. Vad är det där för nyckel? Det vet inte jag. Okej, det är fel. Ah, ja. Bra att ha. Bra att veta. Bra att lära sig. Mm. Behave yourself. Ja, jag behaver. Okay. Så. Boom. Easy peasy. Den ska finnas utvägen där. Inga problem, säger jag. Otroligt lätt. Inga misstag. Smask! Mission accomplished. Silent Assassin. Inga problem. Leaderboards. 176 000. Yes, box. Jag kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!